Okej, nästa. Vilken eller vilka funktionerna i föregående uppgift är linjära och b-exponentiella? Så vi går tillbaka här. Det här är ju i A, det är ju exponentiella. Jag skriver bara x på. Ah, jag skriver exponentiell funktion, exponentiell funktion. Och det här är linjär funktion. Och det här också är också exponentiell. Och det är också linjär. Så A och C är exponentiella funktioner. B och D är linjära funktioner.